Hej och välkomna till Folksagopodden, avsnitt nummer 31. Och just idag är det också den 31 maj. Och, eller ja, det är det när det här avsnittet släpps. Sen kanske ni lyssnar något annat datum. Men det betyder i alla fall att imorgon är det 1 juni. Och Det är ju den första sommarmånaden. Och med sommaren kommer ju värme och sol, och bad och glass och insekter. Ja, nu är det ju så att insekterna är väldigt bra för väldigt många saker. Som att pollinera blommor och ja, upprätthålla ekosystemet och allt sånt där. Men de är ju också lite irriterande. Så var kommer de ifrån egentligen? Ja, det finns förstås sagor om det. Här kommer en saga om var fjärilarna kommer ifrån. Det var en gång när skaparen av allting satt och tittade ut över vad han hade skapat. Och hen kände sig glad för att det var så vackert. Hen såg barn som lekte och skrattade och sjöng. såg människor som malde majsmjöl. Hen såg människor som jagade och blommor som växte och löv som höll på att bli gula. För det här var i början på hösten. Och Solen sken och det var varmt och himlen var blå. Men plötsligt började skaparen känna sig lite ledsen. Det var att han började tänka på att de här barnen skulle växa upp och bli gamla. Deras glänsande svarta hår skulle bli grått. Mjölet skulle ätas upp Träden skulle tappa sina löv. Marken skulle täckas av snö. Himlen skulle täckas av moln och det skulle bli vinter. Och Då kände han att han ville bevara allt det här vackra på något sätt. och tog fram en stor säck och plockade lite av den lysande solen, den blåa himlen, det gröna gräset, av det glänsande svarta från barnens hår, av skuggorna på marken när de rörde sig av det vita fina majsmjölet som maldes, av blommor i alla möjliga färger. Röd, orange, blå, lila, barr från ett grönt och fint träd. Ja, allt hen tyckte var vackert hamnade i påsen. Och sen skakade hen runt påsen riktigt ordentligt och fick höra fåglarna sjunga och ville bevara det också. Så då la han ner lite fågelsång i påsen och skakade igen. Sen gick han till de lekande barnen och sa Här, där det här är till er. Och barnen öppnade påsen och utflög flög fjärilar. De var så vackra som alla de saker som hade hamnat i påsen, kombinerat. Och dessutom sjöng de vackert och flög lika lekfullt som barnen sprungit runt. Och barnen blev överlyckliga. Men fåglarna, ja de blev faktiskt lite sura när de hörde de här nya varelserna sjunga precis som dem. Och en av fåglarna, en liten blåskrika, kom flygande och satte sig på skaparens axel och sa Hörru du skaparen, när du gav oss våra sångröster så lovade du oss att du hade skapat en unik sångröst för varje fågel. Och nu har du gått och kopierat dem. Vad menar du med det? Och när skaparen hörde det så kom han på sitt löfte. Och fick därför göra så att fjärilarna fick lämna tillbaka sin sång. Och det är därför fjärilar är så vackra, men också så tysta. Men vilken vacker saga. Så där vackert har vi väl aldrig börjat en den förut. Konstigt när det dessutom är ett avsnitt om något ganska äckligt som ju många tycker att insekter är. Ja, just fjärilar tycker jag är ganska fina men jag vet att folk kan vara rädda för dem också. Men nästa insekt tror jag nog typ ingen gillar. Här är nämligen berättelser om hur vi fick myggor i världen. Det var en gång, för mycket länge sedan, när det ännu inte fanns speciellt många människor. Som det på väg att finnas inga människor alls. För på den här tiden fanns det nämligen också en stor skrämmande jätte som älskade att äta människor. Allra bäst tyckte han om att äta hjärtat. Jag älskar människohjärta! brukade han vråla innan han slukade en människa. Och Människorna förstod att de var tvungna att göra någonting åt den här jätten. För snart skulle de inte finnas kvar. Och Så kunde de ju inte ha det. Så en av de allra modigaste människorna gav sig iväg för att besegra jätten. Men som tur var, var han inte bara modig, utan också listig. Och Han förstod att han inte skulle kunna besegra jätten med bara mod och styrka. Utan att han måste ta till list också. Därför begav han sig till den stigen där de sist hade sett jätten. Och när han hörde jätten närma sig med sina tunga steg så lade han sig ner och spelade död. och Snart kom jätten dit. Vad är det som ligger här? Sa jätten när han fick syn på den låtsas döda människan. <hör> Människorna gör det för lätt för mig när de dör på min stig. Så böjde han sig ner och kände på mannen. Mm, han är till och med varm fortfarande. Jag ska ta hem honom och äta hans hjärta. Sa jätten och lyfte upp mannen som var lite rädd nu men fortsatte ligga alldeles blikt stilla. för att spela död. Och Snart så var de framme vid jättens stuga. Och Jätten la in mannen på sitt köksbord. Tog fram sin stora sylvassa filékniv och skulle starta en eld för att rosta hjärtat. Det är godast när det är rostat, sa han för sig själv. Och Nu började mannen undra om han inte hade gjort ett misstag ändå. Men, som tur var, hade jätten slut på ved och var därför tvungen att gå ut och hugga lite mer. Så fort jätten hade gått ut hoppade mannen upp, tog den sylvassa filékniven och gömde sig. Och Snart därefter öppnades dörren och jättens son kom in. Han var mycket mindre än jätten men fortfarande större än mannen. Men mannen var ju modig. Så han hoppade snabbt upp på jättepojkens axel och satte den sylvassa kniven mot hans hals och sa Berätta hur jag dödar din pappa, annars dödar jag dig. Ja, sonen ville ju förstås inte berätta hur hans pappa kunde dö, men han var väldigt rädd. Så han berättade att pappans hjärta satt i hans vänstra häl. Hugger man honom där, så dör han. Då släppte mannen taget om jättens son som genast sprang iväg. Sen satte han sig precis innanför dörren och väntade. Och Snart kom jätten tillbaka med eld. Men han hann inte mer än kliva in med sin vänstra fot innan mannen högg honom djupt in i hälen. Och genast föll jätten ner död. Men det stoppade honom inte. För han sa. Tror du det räcker att döda mig? Jag kommer fortsätta äta människor. Men det tänkte mannen inte låta hända. Så snabbt delade han jätten i massa småbitar som han satte eld på. Och Snart fanns inget kvar av jätten förutom aska. Men då kom en vindpust och lyfte upp askan så att det blev ett askmoln. Och Snart hördes jättens röst inifrån askmolnet. Tror du att det där räcker för att stoppa mig? Du ska få se! Du ska få se! Du ska få se! Sa jätten. Medan askan spreds längre och längre ifrån varandra. Och varje litet askkorn blev till det som vi idag kallar för myggor. Flera av dem satte sig genast på mannen som hade dödat jätten och tog av hans blod. Jag jag äta bit för bit. Och det var så vi fick myggor i världen. Okej, okay, jag vet att jag sa att jag inte gillar myggor. Men om jag måste välja mellan en massa myggor och en stor hjärtätande jätte, då väljer jag nog Ändå myggor, tänker jag. Nästa saga, den handlar om Herr Spindel och Fru Fluga och kommer här. Det var en gång en vacker i morgon när gamle Herr Spindel vaknade och sträckte på sig. Vilken vacker dag, sa han och tänkte för sig själv att han skulle påbörja ett nytt nät. Så därför begav han sig till sitt favoritfönster och började spinna en lång, vacker silvertråd som han hängde rakt över fönstret. Men när han hade gjort det så kände han sig lite trött. Oj, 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 nu blir det allt att sova middag, sa han. Så lade han sig i hörnet av fönstret för att vila sig. Uppe ovanför fönstret så flög fröken Harkrank runt. Hon tyckte att gamla herr Spindels tråd var väldigt vacker. Men nog visste hon bättre än att ge sig ner och försöka ta i den. Utanför fönstret surrade herr Humla förbi Humlor har ju som du vet väldigt många ögon. Och han såg förstås direkt den vackra tråden. Men han visste bättre än att nudda den. Dessutom hade han ju fullt upp med att pollinera. Men en till som såg tråden, det var fru Fluga. Och har du någonsin haft en fluga inne hos dig? Så vet du en sak om dem. De är väldigt nyfikna och kan inte låta bli att undersöka allt. Så när fru Fluga fick se något så vackert som den här spindeltråden var hon ju tvungen att flyga dit för att se vad det var. Mm, vilken fin tråd! sa hon för sig själv. Den skulle jag vilja röra. Men någonstans inom sig så visste hon ändå att man inte ska hålla på och pilla på andras saker. Och inte på främmande saker heller. Men hon kunde inte låta bli. Men mm, jag bara nuddar den lite! Sa hon för sig själv och sträckte ut en av sina sex ben för att nudda den. Men så fort hon hade nuddat den så fastnade hon. Och nu blev hon rädd. Åh, oh, hallå, hallå, kan någon hjälpa mig? Hallå, jag sitter fast här, hallå! Skrek hon. Men ingen verkade höra. Och hur hon än drog och slet med sitt ben så satt det fast. Så till slut tänkte hon att hon kunde dra loss sitt ben med hjälp av sitt andra ben. Så försiktigt sträckte hon sig för att dra loss sitt första ben, men... Då fastnade det andra benet. Ja, nu satt hon ordentligt fast. Hon försökte igen och ropa. Hallå, kan någon hjälpa mig? Hallå, jag sitter fast här liksom. Kom igen, hjälp mig någon! Men ingen hörde. Och hon slet och drog och försökte ta sig loss med sitt andra ben. Men det satt fast. Som bestämde sig för att prova med sitt tredje ben och dra loss sig. Men... Det fastnade det också. Som bestämde sig för att försöka med sitt fjärde ben, men... Det fastnade det också. Som försökte med sitt femte ben, men... Det fastnade också. Till slut försökte hon med sitt sista sjätte ben, men... Ja, det fastnade det också. Och nu satt hon ordentligt fast i den här vackra silvriga tråden. Och hur hon än drog och slet så kom hon inte loss. Så hon började ropa på hjälp igen. Hallå, hallå kan någon hjälpa mig? Hallå, schyssta då, jag sitter fast. Hallå! Och till slut så hörde fröken harkrank henne och flög ner men höll sig på behörigt avstånd. Eftersom hon visste att gamla herr Spindels tråd, den ska man inte röra. Hallå flugan, vad är det som händer? frågade fröken Harskrank. Jag sitter fast här. Kan du ta loss mig eller? sa fru Fluga. Men det hade fröken Harskrank ingen lust att göra. Nej, du har ju liksom satt dig där själv. Om det inte varit så där nyfiken hade aldrig fastnat där. Jag måste vidare. Tja, tja. Och så flög fröken Harskrank iväg. Och fortfarande satt fru Fluga lika fast. Så nu började hon istället att flyga mot fönstret för att kunna knacka på det. Hon såg ju Herr Humla där ute. Och Snart kom han flygande mot henne. Vad är det du håller på med? Vad ropar du Frågade Herr Humla. Och fröken Fluga förklarade återigen att hon satt fast. Ja, men hjälp mig då, schysta. Men Herr Humla sa bara. Du får skylla dig själv. Som han i där. Jag måste pollinera. Och så flög han iväg. Ja, vad skulle fröken fluga göra nu? Och inte blev det bättre när gamle herr Spindel plötsligt vaknade. nu ska jag fortsätta med mitt nät, sa han och gnuggade sig i ögonen med två av sina långa ben. Men så fick han se att hans tråd var alldeles trasslig. Vem är det som har förstört min tråd? sa han. Så började han och nysta in sin tråd för att se vart trasslet hade börjat. Och ju mer han nystade, ju närmare honom kom fröken Fluga som satt alldeles fast där. Och till slut var hon alldeles intill honom. Ja, så är det du fru Fluga som har stört mig och förstört mitt nät? Och fru Fluga försökte genast ursäkta sig. Alltså det var inte meningen. Det är faktiskt inte ett nät. Det är bara en tråd. Och jag tyckte bara att den var så fin. Så var jag var tvungen att liksom nudda den. Kan du kanske hjälpa mig loss? Men det ville gamla herr Spindel såklart inte alls. Nej, vet du vad. Om du inte hade varit så nyfiken och rört en massa fina saker du inte ska röra så hade du aldrig hamnat här. Och Fru Fluga försökte böna och be om att få komma loss. Men gamla Herr Spindel gav sig inte. Och till slut så grät frufluga Fluga och sa Åh snälla, ät inte upp mig, alltså snälla, jag har massa små ägg där hemma som behöver mig. Då skrattade Herr Spindel lite och sa Äta upp dig, det, det tänker jag inte göra nu inte. Och då blev ju Fru Fluga genast lite gladare. Tis. Gamla Herr Spindel la till. Nej, jag åt ju nyss frukost. Det ska jag ha imorgon morgon till kvällsmat. Ja, det gick inte så bra för Fru Fluga. Och hade hon kommit undan så hade hon nog lärt sig att inte hålla på och pilla på sånt som inte tillhör en. Oj då. Vilken hemsk saga. Taskigt av de andra insekterna och inte hjälpa fru fluga. Men de ville väl inte själva fastna i spindelns nät heller förstås. Ja, det där var nog en sån där saga som användes för att lära barn saker förr i tiden. Ja, till exempel att inte röra på fina trådar man hittar ute. Och det är ju ganska smart än idag, för det kan ju faktiskt vara typ ett elstängsel eller någons Iphone-laddare som de blir jättearga för att man råkar peta ut. Ja. jag har en saga till som handlar om just flugor. Och i den här lovar jag att det går bättre för flugorna. Här kommer de tre flugorna. Det var en gång en fattig pojke som var tvungen att gå runt och tigga för att få ihop till mat. Och en dag knackade han på en stuga där en man öppnade och frågade om han inte hellre vill ha ett jobb och mot det få både bo och äta där. Och det ville ju pojken såklart. Så då började han bo och jobba åt mannen. Och när han hade gjort det ett tag, då skulle mannen ge sig iväg. Och han sa att pojken fick göra vad han ville i stugan och titta runt i alla rum om han ville. Men han fick absolut inte Gå in i mannens snickarverkstad. Så fick pojken nycklarna och så gav sig mannen iväg. Och pojken, han såg sig omkring i alla rummen i stugan och det var ganska många och hittade många spännande saker. Men till slut hade han sett alla rum och alla saker och mannen hade fortfarande inte kommit tillbaka. Och då började han bli sugen på att se vad som fanns där i snickarstugan fastän det var förbjudet. Ja, Han försökte hålla sig, men till slut kunde han inte utan tog nyckeln och öppnade dörren. När han kom in så såg han att det var nästan tomt i rummet förutom mitt på golvet där det stod ett stort kar. Ja, Han ville hemskt gärna veta vad som var i det där karet men han kanske inte borde gå in för då kanske mannen skulle märka att någon varit där inne. Men han kunde inte hålla sig. Så till slut smög han fram. Men då fick han se att på karet så låg det ett stort lock. Och han borde inte öppna det. För då skulle mannen märka att han hade varit där inne. Men han kunde inte hålla sig. Då till slut öppnade han locket. Och i karet låg en likkista. Ja. Nu blev pojken riktigt nyfiken och han ville förstås veta vad som var i likkistan. Eller kanske snarare vem. Men eh, han visste att han inte borde öppna. För då kanske mannen skulle märka att han varit där. Men till slut kunde han inte hålla sig. Så han öppnade likkistan. Men den var tom. Ja, förutom att det på botten låg en liten, liten ask. Pojken tänkte att den, den borde han verkligen inte öppna för då skulle mannen märka att han varit där men till slut kunde han inte låta bli. Han öppnade den lilla asken och ut flög tre stycken flugor som genast började surra runt hans huvud och sa Ja, önskar du idag min herre? Och pojken blev alldeles förskräckt för han förstod att mannen helt klart skulle märka att hans tre flugor hade rymt. Så han sa, Jag önskar att ni flyger tillbaka in i asken. Och då gjorde de det. Genast. Och pojken stängde asken och lade tillbaka den i likkistan och stängde likkistan och lade tillbaka locket på karet. Och så gick han ut genom dörren och låste den. Och tänkte att nu hade jag tur. Men eh, efter en stund så började han tänka på de där flugorna igen. Kunde de verkligen göra vad som helst? Ja, de hade ju flugit tillbaka in i asken när han önskat det, men kunde de göra mer fantastiska saker? Och till slut kunde han inte hålla sig, utan var tvungen att gå tillbaka till rummet, låsa upp det, gå in, ta av locket från karet, öppna likkistan, ta upp asken, öppna asken. Och ut kom flugorna igen. Vad önskar ni nu min herre? Frågade flugorna. Och Nu hade pojken täckt ut en riktig utmaning. Jag vill att ni tar hit prinsessan. Men att ni gör det utan att hon eller någon på slottet märker vart hon tagit vägen. Och så försvann flugorna iväg. Och Nu blev pojken lite orolig igen. Hade de försvunnit nu? Skulle det funka? Men det gjorde det. Flugorna flög rakt till slottet, in genom prinsessans fönster och lyfte försiktigt upp henne där hon låg och sov. Och så flög de hela vägen tillbaka till stugan där mannen bodde och satte ner henne framför pojken. Ja, hon blev förstås förvånad. Men hon trodde bara att hon drömde. Pojken blev förstås förvånad han också. Och tänkte nästan att han drömde själv också. Men han visste ju att han var vaken. Och hela den natten så umgicks han och prinsessan och tyckte riktigt mycket om varandra. Och när det började bli ljust så plockade pojken fram flugorna igen och befallde dem att flyga tillbaka henne utan att de visste vart hon varit och utan att någon på slottet märkte det. Och morgonen efter vaknade prinsessan hemma i sin säng och tyckte hon haft en så underlig dröm. Och vid frukosten berättade hon för sin pappa kungen att hon trodde att hon hade varit hemma hos en pojke i natt. Var inte det konstigt? Men det sa kungen, det är bara prat. Det är vakter utanför ditt rum och runt hela slottet. Du kan inte ha kommit ut utan att jag hade märkt något. Och ingen pojke kan ha kommit in. Men kungen blev ändå lite misstänksam. Så han beordrade att de skulle sätta ut dubbla vakter nästa natt. Och pojken, han var inte sen med att återigen använda flugorna för att önska till sig prinsessan. Han hade ju haft så trevligt igår. På samma sätt flög de in genom fönstret och hämtade henne utan att någon av de dubbla vakterna märkte det. Och De spenderade hela natten tillsammans. Och Tidigt på morgonen flög hon tillbaka igen. Och Vid frukosten så berättade hon återigen för sin pappa att jag tror att jag var tillbaka med den där pojken i natt. Är inte konstigt? Och kungen fortsatte säga att nej, nej, du måste ha drömt. Men han blev misstänksam. Och därför gick han till sin klokaste rådgivare som kom på en fiffig plan. Man band en påse med ärtor runt midjan på prinsessan och så gjorde man ett litet hål i den. Så om hon nu försvann någonstans på natten så skulle man på morgonen bara kunna följa spåret av ärtor. Och den natten önskade pojken än en gång prinsessan till sig. och Flugorna flög iväg och flög tillbaka med henne utan att märka att ett spår av ärtor följde dem. Återigen hade prinsessan och pojken en fantastisk natt tillsammans och lärde verkligen känna varandra och tyckte om varandra. På morgonen så flögs prinsessan tillbaka. Men nästa morgon när prinsessan återigen sa att hon trodde hon varit hemma hos en pojke så gick det att följa ärtspåret hela vägen till stugan. Och kungen, han blev rasande över att någon hade kidnappat hans dotter. Även fast de blivit tillbakalämnad varje morgon. Så han beordrade att pojken skulle slängas i den djupaste fängelsehålan och halshuggas dagen efter. Ja, men dagen efter, när de skulle hämta pojken i fängelsehålan, så hittade de istället kungen där. Pojken hade fått med sig asken med de tre flugorna och enkelt önskat sig ut från fängelsehålan och dessutom önskat dit kungen. Kungen blev rasande och beordrade att pojken skulle hittas och dödas direkt. Men hans rådgivare hade kommit på en annan plan. Var det inte klokare att försöka bli kompis med den här pojken? Han var ju uppenbarligen väldigt listig och verkade ha tillgång till någon form av trolldom som inte vore helt dum att ha. Dessutom så verkade prinsessan vara väldigt förälskad i honom. Och kungen, han var inte långsint och ville gärna göra sin dotter glad. Så han tyckte att det lät som en bra plan. Så Istället letade de upp pojken för att gifta bort honom med prinsessan. Ja, och nu bodde alltså pojken och prinsessan på slottet. Men då, då kom mannen som bodde i stugan tillbaka och märkte att pojken var borta. Och märkte förstås att hans fantastiska ask med flugor var borta. Han blev rasande. Och det tog inte lång tid för han fick höra att prinsessan i staden hade gift sig med en ung mystisk pojke med magiska krafter. Han förstod genast att det var pojken som tagit hans ask. Men han var också listig. Så han byggde genast en likadan ask Sen tog han sig en promenad på vid slottet. Han visste nämligen att prinsessan brukade promenera där också på dagarna. Snart stötte de ihop med varandra. Och mannen gratulerade henne för sitt äktenskap och sa att han minsann kände den nya prinsen. Ja, så väl att de en gång hade råkat byta snusdosor med varandra. Hon hade inte sett hans snusdosa möjligen. Och så höll han upp den likadana asken han hade byggt. Och jo, visst kände prinsessan igen den. En sån hade hennes man också, uppe på deras rum. Då sa mannen att han gärna ville byta tillbaka. Därför de hade ju bytt av misstag och den snusdosan som prinsen nu hade, ja, den hade mannen fått av sin pappa, som han saknade så förfärligt. Och när prinsessan hörde det, så gick hon genast upp och hämtade snusdosan och bytte med mannen som nu fick tillbaka sin ask med de tre flugorna. Snabbt släppte han ut dem och önskade att pojken skulle hamna på en ö 50 mil ut i havet. Och så blev det så. Flugorna lyfte upp honom och flög honom långt ut i havet till en liten ö som verkade helt övergiven. Och så flög de iväg. Prinsen var rasande på sig själv som inte hade gömt asken bättre och ledsen för han saknade sitt slott och sin prinsessa. Och den här ön verkade ju helt övergiven. Men så kom plötsligt en gammal gumma gående. God dag, kära farmor, sa prinsen. Han var ju van och var trevlig mot människor. Det måste man vara när man är fattig. Och gumman, hon blev riktigt imponerad av hur trevlig han var. Så imponerad att hon ville hjälpa honom när han berättade om det hemska som hänt honom. Men hon sa att hon nog tyvärr inte kunde hjälpa till med något sådär svårt. Men att hennes syster, som bodde 50 mil längre ut i havet, kanske kunde hjälpa till. Ja, då undrade förstås prinsen hur han skulle ta sig dit. Men det kunde gumman hjälpa till med. Hon hade nämligen en båt och en bekant som kunde ro honom. Ro 50 mil, tänkte prinsen hans skumman ropade på sin bekänt. Och snart var bekänten där. Det visade sig vara en ganska stor råtta. Nej, det här kommer aldrig gå, tänkte pojken. Men satte sig ändå i båten med rottan, Och rottan tog årorna. Och aldrig någonsin hade någon sett någon ro så snabbt som rottan rodde. Vågorna yrde av dem, av hur snabbt det gick. Och snart var de 50 mil längre ut i havet vid ön där gummans syster bodde. Och hon var ännu äldre. Men var glad att få besök och en hälsning från sin syster och ville gärna hjälpa till. Ja, hon blev lite besviken när hon hörde hur pojken hade lurat till sig flugorna. Men samtidigt tyckte hon det var så fint med ung kärlek så hon sa att hon skulle hjälpa honom att komma tillbaka till sitt kungarike. Ja, hennes betjänt skulle kunna ro honom tillbaka. Och så ropade hon och framkom. en liten mus. Inte kunde väl en liten mus ro hundra mil? Men de satte sig i båten. Kan ni tänka er? Musen rodde till och med snabbare än rottan. Snart var de tillbaka i land. Men där i land så upptäckte de att mannen inte bara hade trollat iväg pojken ut i havet. Han hade också trollat så att prinsessan hade tvingats bli tiggare och kungen hade han haft ihjäl. Ja, så trots att prinsessan var väldigt glad av att se sin man så var hon också väldigt ledsen över att hennes pappa dött och att hon hade blivit så fattig. Men pojken sa att de nog skulle ordna det här och frågade musen om hon inte kunde hjälpa dem att sno tillbaka den där asken. Och Det sa musen att hon absolut kunde. Så begav hon sig in i slottet. Men mannen, han visste ju att gömma sin ask bra, så det tog ganska lång stund. Men till slut, högst upp i ett tornrum, i en kista, i en låda, i en burk, i en dosa, hittade hon asken som hon tog med sig ut till pojken som genast öppnade den och sa åt de tre flugorna att föra ut mannen tusen mil ut i havet på den mest avlägsna ö de kunde hitta. Och Sen klev han och prinsessan tillbaka in i slottet och nu regerade de som kung och drottning och levde lyckliga i alla sina dagar med sina tre flugor. Men hallå, sådana där flugor vill jag ha. Verkar mycket bättre än sådana här vanliga flugor som bara surrar när man ska sova. Ja. ja, jag vet inte hur ni känner, men jag känner ändå att jag efter det här avsnittet tycker lite bättre om insekter än innan. Ja, nu är det dags att avsluta avsnittet och med det vill jag också säga att det här faktiskt är näst sista avsnittet innan det är dags för folksagopodden att ta sommarlov. Men ni behöver inte vara ledsna för det. För jag har tänkt ut några små sommarspecialer som kommer komma under sommaren också. Så helt tyst blir det inte. Men som vanligt vill jag säga tack till Anna, Viktor, Elin, MC Snack. Ja, men också till er som lyssnar. Hörni, vi hörs om en vecka. Och tills dess, lev lyckliga i alla era dagar.